stress på våren. Det är så många som i flödet ser ut att göra så mycket. Men du kan ta det lugnt. Man måste inte göra som alla andra. Och du behöver inte gå ut.
ledsen. Så är det okej. Även på våren och även på sommaren. Det är helt okej. Det är många som känner som du. Jag ska försöka ta bort lite. Plocka. Det är okej. Du behöver inte säga ja. Känns det som att man bara vill lägga sig ner och sova och att någon väcker en när allt är bra, när alla har blivit snälla. Det är lätt att känna tröstlöshet. Så många som sprider hat och ondska. Onödiga kommentarer, trollfabriker. Men här är det trygg. Ibland behöver man påminna sig om att det
Citron.
vuxna kan använda. Det finns enkla spel där. Där man kan sortera i olika färger. Bara poppa. Poppa bubblor. Fast inte så snabbt. Samma som vi står.